Ah, shit. All the girls are looking at this. Nej, andra hållet nu, andra hållet. Vad ja, är det kniv andra på en hållet? låda. Ah. Ah, ah, nu får ingen kniv. Tänk om jag får det nu, så hade du bara sett det. Ja. Holy shit. Tänk om du får kniv nu. Vem sa det? Vem sa det? Oh, holy fuck. What? What? Oh, 800 spänn!